Ja, hej på er alla. Jag vill börja med att tacka er för att ni är medlemmar i Svenska kyrkan. Och medlemskapet, det möjliggör ju att vi kan ha de här vackra kyrkobyggnaderna. Vi kan ha olika former av verksamheter, det är från diakoni, gudstjänster, barngrupper och mycket, mycket annat. Och vi har nu också delat ut sådana här foldrar, tack för att du är medlem. Och där står det ju en hel del vad vi gör i Haparanda kyrka till exempel, eller i Haparanda församling. Och det är bland annat att vi möjliggör ju att de här kyrkorna finns överhuvudtaget. Det är du med din medlemsavgift som möjliggör att kyrkobyggnaden är kvar. Och också att vi har beredskap, vi finns i princip dygnet runt, så är kyrkan alltid närvarande. Och förutom här i Haparanda så jobbar vi i fängelset här i Haparanda, vi jobbar på sjukhus, militären och på många ställen. Så jag vill bara säga till dig som är medlem att ett stort tack och det är också ett stort förtroende ni ger till oss kyrkligt anställda. Sen när det gäller medlemskap i kyrkan och om någon då mot förmodan väljer att lämna sitt medlemskap, då är det ju väldigt viktigt att man meddelar sina nära och kära. För det kommer alltid då och då som en överraskning för de närmaste att deras döda anhöriga har lämnat kyrkan. Och då finns det ju ingen möjlighet till kyrklig begravning, utan vi försöker då uppfylla den avlidnes önskan och då blir det ju en icke-kyrklig begravning. Så att det är viktigt, vi vill ju inte att någon lämnar oss, men att om någon väljer det av någon anledning att man också meddelar sina nära och kära. För det är så att vi har två avgifter, vi har den kyrkliga avgiften och så har vi begravningsavgiften. Och begravningsavgiften den betalar alla i Sverige som är folkbokförda. Och kyrkoavgiften betalar våra medlemmar. Men än en gång ett tack för att du är medlem. Ja, kiitoksia sinulle, joka olet meidän kirkon jäsen. Haluan osoittaa kiitollisuutta siihen, että kun meillä on kirkon jäseniä ja se mahdollistaa sen, että meillä on nämä kirkot, meillä on toimintaa ja että me pystymme ylipäätänsä olemaan olemassa. Ja meillä on tämmöinen folderi, mitä me lähetetään, kiitos jäsenyydestä ja tämä voitte saada meiltä täältä ja täällä lukee kaikkia niitä asioita, mikä vaikuttaa siihen, että me voimme pitää näitä toimintoja, kun olette jäseniä. Siinä on muun muassa sekin, että kirkko on monesti diakonaalisesti auttamassa, jos tarvitsee apua. Me olemme kriiseissä, jos jotakin vakavaa tapahtuu yhteiskunnassa, niin kirkon ovet avataan. Ja ne avataan niin kauan kuin meillä on kirkon jäseniä. Sittenhän ei ole enää mahdollista. Että siksi olisi tärkeää, että pysyt jäsenenä. Mutta jos sinä jostain syystä jätät kirkon jäsenyyden, niin on tärkeää, että kerrot sen omaisille. Sillä ei ole mahdollista silloin saada kirkollista hautausta ja se tulee monesti yllätyksenä lähiomaisille. Ja siinä surun keskellä, kun omaiset suunnittelee hautajaisia ja kuulee, että heidän rakas on jättänyt kirkon, niin tulee monenlaista vaikeutta. Niin toivon, että haluat olla jäsen ja en toivo, että yksikään lähtisi, mutta jos näin on tapahtunut tai eri syistä, niin muistaa sitten kertoa sen. Kun meillä on kirkkomaksu ja hautausmaksu, että ne on eri ja hautausmaksun maksaa kaikki Ruotsissa, jotka ovat kirjoilla, ja kirkkomaksun maksaa jäsenet. Vielä kerran kiitoksia sinun jäsenyydestäsi.